Välkommen till Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, att få koll på läget och mer tid över. Jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Det här med god struktur. Visst kan det vara så att vi verkligen känner att vi skulle behöva arbeta effektivare till vardags, men att vi inte vet var vi ska börja någonstans. Det är bara för mycket nu och vi hinner knappt hålla näsan över vattenytan. Vi har så ont om tid att vi inte hinner ändra vårt arbetssätt för att få mer tid över. Det får bli en annan gång, när vi har tid. Men om vi fortsätter så här, kommer den dag komma då vi har tillräckligt med tid för att börja jobba smidigare? Behöver vi verkligen vänta? Nej, inte som jag ser det. Just nu, det är det näst bästa tillfället att börja. Det bästa tillfället, det var igår. Så, låt oss just nu ta ett enda enkelt steg i rätt riktning. Vad skulle det då vara? Centralt i ett smidigt, systematiskt arbetssätt är att göra listan. Dit kommer ett inflöde av uppgifter från telefonsamtal, posten, mejlen, möten, mingel och det är därifrån du plockar alla uppgifter som du gör varje dag. Att du kan lita på den här listan och slappna av i vetskapen att allt du ska göra står där utan att du behöver ha det i huvudet, det är själva vitsen med att ha en. Och se till att du gör det enkelt. Detta är det första steget mot ett effektivare arbetssätt. Gör tröskeln låg för att komma igång. Om du vill, gör nu så här. Bestäm dig för om du vill att listan ska vara elektronisk eller på papper. Avsätt 15 minuter då du kan arbeta ostört. Det är inte längre än en fikapaus eller en oväntad försening i trafikstockning. I ditt valda medium, det kan ju vara Outlooks uppgiftsfunktion, det kan vara ett blankt papper, Excel, anteckningsfunktionen i datorn, iCals to-do-funktion om du kör Mac eller någonting annat. Skriv där ned allt du har i huvudet som du vet att du har att göra. En uppgift per rad. Skriv hela meningar, det vill säga istället för bara lokal, skriv kontakta fastighetsbolaget angående lediga lokaler. Istället för bara biljetter, skriv ring resebyrån och boka biljetter till New York. Bestäm dig sen för hur du gör det lätt för dig att notera i den här listan och stryka ur listan. Till exempel, bestäm dig för att alltid ha listan i ett särskilt fack i din väska eller lägg en genväg till dokumentet på datorns skrivbord. Fortsätt nu vara konsekvent. När du kommer på nya uppgifter, skriv upp dem i listan om de tar längre tid än 2 minuter att genomföra. Och annars gör du dem direkt. Om du försöker hålla nya uppgifter i huvudet istället för i listan så kommer inte listan att göra nytta för dig. Och inte heller om du gör en ny lista varje dag utan att föra över uppgifter från originallistan. Eller om du skriver upp uppgifter på andra lappar istället för på listan. Bestäm dig så för en fast tid eller en fast dag per vecka då du går igenom hela listan och lägger till eller stryker uppgifter. Du kommer att uppleva att du har bättre koll på vad du har att göra. Du kommer att slutföra dina uppgifter tidigare och missa färre deadlines. Du kommer att känna dig mindre stressad och du kopplar lättare av när du är ledig. Efter ett tag, fundera på hur detta funkar för dig. Och fundera också på om du har andra tips på första enkla steg att ta mot ett smidigare arbetssätt. Och mejla mig gärna och berätta hur det går. Adressen är david@stjärnholm.com. Jag vill gärna inspireras av dina erfarenheter och det kan hända att jag sprider dem vidare till andra. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.